Så inte att han drar nu. Mr. Mime alltså. Nej, han får inte dra. Han får inte dra. Nej! Nej men sluta nu. Nej, det håller inte alltså där. Nej! Det är Mr. Mime, han är omöjlig att få. Jag kommer aldrig... Nej, han kom här bara. Jag visste att han var långt ifrån, vad fan. Legendary, han var inte stark men det är hela grejen, han finns bara i Europa. Det är lätt att få han här, men det är inte lätt att hitta han. Inte jag heller. Det var faktiskt som den första, men... Han är inte känd. Jag har han. Jag har mine. I got the fucking mine.